Kommer du ihåg den här gången när den väl visade vad source-motorn kunde klara av? De visade upp snurrande objekt med reflektioner och material som betedde sig på liksom verklighetstrogna sätt. Sköt man en planka så gick den sönder och slängde man en madrass i vattnet så flöt den. Jag minns att jag tyckte att det var overkligt snyggt. Att det kan inte bli bättre än så här. Lite den känslan fick jag när jag idag fick testa Minecraft med ray tracing från Nvidia. Ett spel som jag ändå har lagt ner otroligt många timmar på, ända sedan den allra första natten när man skulle överleva nattens otäckheter, till att spela det tillsammans med mina barn och se hur deras kreativitet liksom har flödat ut genom det här spelet. Och när de sätter igång demonstrationen och man ser hur liksom ljuset strålar in som sådana här god rays och lavan kastar ett gult sken på väggarna. Så det är någonting som får mig att tänka på den här gången på E3 2003 där Valve visade upp Source-motorn. Den är lite overklig känslan. Det här är liksom, även om Minecraft fortfarande är kantigt och vissa skulle kalla det fult, jag blir fortfarande imponerad av de världarna som det här spelet kan måla upp. Men det är någonting snudd på overkligt. Jag menar, nu har vi sett ray tracing ett antal gånger och i ett antal spel, men det här är faktiskt första gången som jag blir riktigt imponerad. Det är någonting med det här att det är jag själv som kan skapa det här. Slår jag ut den här väggen i det där skjulet så kommer ljuset att studsa in realistiskt, även om det är fyrkantigt och så jag kan vara med och påverka och det får det kännas så mycket mer troligt. Om jag håller upp handen mot ljuset så blir jag skuggad och sätter jag upp en glasvägg så kommer den att påverka ljuset i verkligheten och precis som man sett så är det i Minecraft. Vi fick testa två demonstrationsvärldar, en mer liksom vanilla Minecraft som de kallar det, med en liten by och de hade byggt upp ett område som såklart gjorde sitt allra bästa för just visa upp det som ray tracing gör så himla bra med just ljuset och massa olika material med isglänser och guld får en helt annan textur när det är riktiga ljusstrålar som träffar det. Och i den andra världen som ni ser här bakom nu så hade de försökt bygga upp en mer liksom modernistisk liten villa och där ville de också visa upp sina egna HD-texturer. Och det speciellt när jag går runt här lite senare i demot i källarområdet där de bara i princip har satt upp olika rum som ska visa olika typer av ljus och hur de interagerar med varandra, olika reflektiva ytor, så det är inte långt ifrån att jag får just den där känslan från Source-demot 2003. Det här är ju ingenting som kommer göra Minecraft till en mer attraktiv spelplattform för de som redan tycker att Minecraft är fult, men för oss som ändå tycker att Minecraft är en fantastisk skapelse i sig så det här adderade ett lager. Jag vet inte om det kommer innebära någonting. Jag är ju lite den typen av Minecraft-spelare som jag har väldigt stora visioner, men sen när jag väl sätter igång och bygger så blir det aldrig riktigt sådär snyggt. Mina barn spelar mest i Creative och gör de mest fantastiska skapelser, medan jag på något sätt så vill jag ju liksom spela från grunden och samla alla saker. Jag vill bygga min grotta, jag vill bygga mina farms och på något sätt så mina principer begränsar mig i mitt kreativa flöde kan jag känna istället för bara låta mig hänge så och bygga hej vilt. Sen, man blir ju såklart begränsad av att varje block är ett block och inte en finmaskig representation av världen, men det här var nog, det var länge sedan jag blev så pass imponerad av grafik i spel och då är det ändå som sagt det blockiga, kantiga Minecraft pratar om. Men just det där att kunna påverka. Ja, de hade en annan liten håla nere i källaren som ni kommer se där man kunde öppna och stänga dörrar bara för att få
ljuset att blandas. Man är inte van med sånt. Jag vill liksom bara stanna kvar där och latcha med olika ljuskällor. Och sen blir det ju som det alltid blir, att man testar gränserna. Man slår ut en vägg, och vad händer då? Ja, då hittar man någonting annat där bakom. Det känns som att det känns en naturlig kombination med just raytracing och Minecraft. Vi har ju sett lite hembyggda demos tidigare under året, men nu är det alltså den officiella Nvidia-skapade raytracingen vi pratar om. Och ja, det, för mig som sagt, det kommer inte addera någonting gameplaymässigt, och det kommer inte göra för någon, men det kanske ändå blir det som får mig att återvända till Minecraft, i alla fall för en stund, bara för att fortsätta latcha lite med ljusstrålarna som flödar in från den här fyrkantiga solen. Det är, nej, kul att kunna bli snudd på lika imponerad av ett grafikdemo som för 16 år sedan när Valve visar upp Source-motorn.